Det är ett stenkast från franska rivieran, det är 2 plusgrader och vi är här för att spana in nya Jaguar XF. XF är verkligen brutalt annorlunda mot föregående Jaguar. På senare år känner vi igen dem på retrodesign, obefintligt bagageutrymme och trånga kupéer. Och det här med retrodesign är egentligen bara superfel. För fram till 70-talet och Leylands intåg så har Jaguar traditionellt haft futuristisk design och pionjärtänkande på detaljnivå. Med XF har Jaguar ett litet nytt tänk för att bagageutrymmet är på 500 liter och vi får plats med all vår kamerautrustning. Och det är konkurrenskraftigt i klassen. Jaguar brukar vara ganska trånga i bak men jag får hyfsat bra plats här, både knän och huvud. Men här framme känner man definitivt igen sig. Man sitter som en kung i den rejäla stolen som är inställbar i 16 ledder. Och på typiskt Jaguar-vis kan jag ha vänsterbenet spikrakt. Och det är inte vanligt. En annan Jaguar-typisk grej är chassisättningen. Det man i alla år varit bäst på är avvägningen mellan maximal väghållning och kommunikation med föraren. Och samtidigt ruggigt bra fjädringskomfort. Jag måste erkänna att jag trodde att den här bilen skulle vara mycket mjukare i chassit. Men den är inte så hård att det stör. Det är mer bara att när vägen blir lite ojämn så är den inte så där klassiskt Jaguar-mjuk. Men sportchassierna från Audi BMW tror jag är ännu lite hårdare. Men sen är det här med styrningen. Den är väldigt direkt, men samtidigt exakt. Den saknar kanske lite känsla kring mittläget. Men så fort man vrider på lite grann så vet man ju precis vad det är frågan om. Balansen i bilen är sådär härligt neutral. Det är bara att vrida på ratten och den styr in direkt utan tvekan. Vi har lagt vantarna på toppmodellen SV8. Och med kompressor tar man ut 416 hästar och 560 Nm. Måste man ju bara älska den här motorn. Den har grym gasrespons och kompressorn ylar sådär jävla trevligt. 0-100 går på 5,4 sekunder. Men i tvära kurvor på blött underlag får SV8 stora problem med drivgreppet. En klassisk stiftbroms hade hjälpt en hel del. Men av det finns endast ett elektroniskt antispinsystem. Vad jag hade hoppats mycket på var att man även skulle ha satsat hårdare på kvalitetskänslan. Läder och sömmar och textiler har man i och för sig alltid varit duktig på. Men tyvärr påminner kromlisterna på nya XF fortfarande om de kinesiska leksaksrobotarna från min barndom. Steget till Audi & Company är fortfarande stort. Och prislappen är också på tysk nivå. Men XF SV8 är nästan fullutrustad i priset 738 000 kronor. En BMW 550 kostar exempelvis lika mycket med samma utrustning. Men den har ju 50 hästar mindre. Jag tycker det osar lite testvinnarambitioner om den här nya XF. För man är definitivt med i kördynamik och komfort. Och i viss mån bagage och kanske lite kupétrymme. Sen måste vi bara vänja oss vid att den ser ut som en Lexus. Man ska nudda här så ska handskfacket gå upp. Men